Ja, vi ska prata om det allt allvarliga läget i Mellanöstern nu, där Israel fortsätter attackera mål, ursäkta mig, på bred front i Libanon. Bara i gårdagens attacker omkom nära 500 människor enligt libanesiska myndigheter. Tusentals har tvingats fly från sina hem. Samtidigt säger Israel att man kommer att fortsätta bomba platser som man menar är kopplade till Hezbollah. Och vi har nu åter med oss frilansjournalisten Lina Mahlers från huvudstaden Beirut. Välkommen till Nyhetsmorgon, Lina. Vad är det senaste kring attackerna i Libanon? Ja, människor som jag pratar med säger att de fortsätter. Som ni ser här bakom mig så är det en stridström bilar här på motorvägen från södra Libanon. Och de som jag har träffat som kommer därifrån nu, de säger att den här beskjutningen fortsätter. Några säger att de har fått varningar 10 minuter innan bomberna började falla. Andra säger att varningarna kom efter att deras hus träffats. Men du, ditt dödssiffran fortsätter ju att stiga. Men du, vart ska de ta vägen? Ja, det är det som är den stora frågan. Nu har vi sett här att hotell i Beirut är alldeles fullsatta. Hotellägare säger att det inte finns några platser kvar nästan. Några som jag har pratat med står på gatan och vet inte vart de ska ta vägen. Skolor har öppnat här. Kyrkor har också öppnat för dem som inte har någonstans att ta vägen. Så att det är verkligen hela det libanesiska samhället nu som försöker sluta upp och hitta någonstans för de här människorna och bo. Också grupper på sociala medier samlas för att försöka hitta tomma lägenheter i stan. Och många försöker också bege sig ännu längre norrut till byarna i bergen och så, där det känns säkrare. Attackerna har fortsatt, dödssiffran fortsätter att stiga. Finns det en oro för att det kan bli rent av i krig, att det blir en markinvasion också? Ja, det som många säger är att det redan har hänt. Att det redan har blivit en markinvasion. Inte en markinvasion har det såklart inte blivit, men många, det som de säger här, de som jag pratar med, att det här är nu krig i södra Libanon. Så uppfattar människor det, för de ser en skillnad från den krigsföring som har förts förut, när det har varit specifika mål, mer i högre utsträckning i alla fall, som har träffats än vad det är nu. En kvinna jag pratade med här sa att hennes grannes hus hade träffats igår. Så det som människor uppfattar är att det har börjat en helt annan krigföring än det vi har sett de senaste 10-11 månaderna. Det är nästan ett år nu som de här striderna i södra Libanon har pågått. Tack så mycket för den rapporten, Lina Mahlers, direkt från Beirut. Alltså, vi ska fortsätta prata om situationen i Mellanöstern tillsammans med Alexander Attarodi, som är Mellanöstern-expert. Välkommen. Tack så mycket. Ja, efter den senaste veckans upptrappning, det har pågått länge, men en tydlig upptrappning nu den senaste tiden. Hur skulle du beskriva läget i det här lilla området? Alltså, det här är ju super allvarligt. Vi har inte haft den här situationen mellan Israel och Hezbollah Libanon på sen 2006. Mm. Så det är ytterst allvarligt. Vi har ju sett attacker från Hezbollah och attacker från Israel gentemot på andra sidan gränsen under de här knappa ett året som har gått i Gaza-kriget. Men just den här typen av digniteten av attackerna. Vi pratar om tusentals mål som Israel har genomfört och 500, vad vi vet hittills i alla fall, som har dödats. Så det är rätt så skrämmande siffror vi brottas med just nu faktiskt. Vad är det för mål Israel har försökt slå ut? Det vet vi inte ännu, men man säger ju mycket tydligt från israeliska armén och även från politiska håll att man vill eliminera riskerna för att Hezbollah kan attackera några delarna av Israel. Det hänger ihop med det här politiska målet som kom förra veckan, att Israel måste någonstans garantera säkerheten för människor som har flyttat från norra delarna av Israel för att de ska kunna tillbaka till sina städer och arbete och jordbruk och allt detta. Så att man försöker nu försvaga Hezbollah så mycket som det går på andra sidan gränsen. Och vi får väl se om det räcker eller om det kräver mycket mer omfattande operationer för att kunna göra det. Så målet är att de ska kunna komma tillbaka till norra Israel, området strax söder om gränsen. Vi ser det motsatta precis norr om gränsen, att där tvingas ju tusentals nu att fly, som vi såg i Linas direktrapport. Det ligger inte i Israels regeringens mål att garantera säkerheten på andra sidan. Nej. Det ligger ju enligt beslutet från förra veckan att vi måste garantera
israeler som inte kan bo där. Vi pratar om 60 000 människor som har flytt från den regionen under ganska lång tid, och det är kostsamt, det är besvärligt och det är mycket frågor som återstår. Men den här evakueringen, är det bara att det kommer bara fortsätta flygräder, eller hur ser du på risken för att det också blir en markinvasion med allt vad det innebär i eskalering? Absolut. Många tror att det här är begynnelsen till någon markoperation. Och det finns ju faktorer som talar för en markoperation, men det finns också faktorer som talar emot det. Okay, men vad är det som talar för och emot då? Ja, lite kort kan man väl säga att från israeliska sidan så har vi sett det här politiska beslutet. Man har verkligen genomfört, satt handling bakom sina ord. Det räcker inte bara med att sätta upp ett politiskt mål. Man måste genomföra det i omsättningen i verkligheten. Och det har faktiskt Israel gjort sedan förra veckan. Vi har omfattande attacker, kommunikationskanaler och mycket annat som har hänt. Och senaste attackerna är också väldigt, väldigt omfattande. Så att det är ju väldigt tydlig signal att Israel vill göra någonting. Mm. Sen på andra sidan Hezbollah så ser vi faktiskt också signaler om att nu går Hezbollah i ett krig utan gränser. Sen kan man diskutera vad det här betyder i termer av definitionen. Vad betyder det? Men det är ändå, vi måste ta det här på allvar. Så de två faktorerna talar för att båda parterna förbereder sig för någon sorts större krigsföring. Och det leder oss faktiskt till en katastrofsituation i regionen. Ja, vad skulle konsekvenserna bli? Ja, alltså det går inte ens ana de här konsekvenserna. Vi ser ju redan ett års krig i Gaza som de facto är ganska litet område. Det är ockuperat område. Israel har total kontroll över området, total blockad, så man vet vad som kommer in och ut. Men ändå ser vi den typen av omfattande mänskligt lidande som vi pratar om, och i princip finns det ingenting kvar i Gaza. Nu flyttar Israel fokus från Gaza till Libanon, och då kan man bara tänka på att ska man jämna marken i södra delarna av Libanon så får vi omfattande mänskligt lidande. Det kan bara fantasin kan sätta gränser och efter att vad vi har sett i Gaza framförallt. Mm. Mm. Vad kan Hezbollah tänkas göra härnäst nu efter gårdagens attacker, då ju nära 500 människor dog? Ja, alltså efter attackerna förra veckan med kommunikationsutrustningar och mycket som har hänt nu, så tror jag att Hezbollah är kraftigt försvagat och kanske lite desillusionerat. Man kan inte kommunicera via mobiltelefoner, man kan inte kommunicera via personsökare, och det blir ju mycket svårare för Hezbollah att koordinera, ha en strategisk plan för framtiden. Hur ska vi hantera situationen i södra Libanon? Så att det tror jag är lite svårbedömt just nu. Vad kan de göra? Samtidigt så finns det ju, båda sidor säger att vi vill inte ha storkrig, och det har både Hezbollah och Israel sagt, men vi är de facto på väg åt det hållet, vilket är. Och eftersom vi är på väg åt det hållet, när kan man väntas se mer och tydligare iransk inblandning i det hela? Vi säger ju alltid iranstödda Hezbollah. De är ju med här, stöder och delvis styr. Där måste jag faktiskt säga att det finns ett par saker som talar emot att vi faktiskt går in i en markoperation. Och det viktigaste här är ju att Israel idag är otroligt splittrat land. Vi säger alltid att något land är mycket splittrat, USA och så vidare och så vidare. Men den här splittringen som vi har sett i Israel, det har vi aldrig sett tidigare. Det är ju av den digniteten, och det har pågått under ganska lång tid dessutom. När Israel, Netanyahu försökte montera ner domstolsverket och konstitutionen och så vidare. Så att den splittringen som finns där, den behövs för att Israel ska gå in i ett långvarigt krig. Så att det är där jag hoppas att Israel faktiskt kan avhålla sig, att man inte är tillräckligt enat för att gå in i ett stort krig. Alexandra Taroudi, tack för att du kom hit och för din expertis. Tack så mycket.